sista tryck, Johannes Karlsson! Ett fet steg 360! Jag ska verkligen försöka göra ett bra lopp. Alltså jag brukar inte springa på tid så, men jag är jätteglad om det kommer under timmen. Mm. Under 50 minuter hoppas jag. Men det är bra. Ja, men det är nog rätt okej. Jag har någon 48 har jag gjort någon gång. Så att det är, men det tror jag inte riktigt jag är i form för i år. Fast du siktar på under 50? Ja. Ja, och 48 då? Jag försökte springa så jämnt som möjligt genom hela loppet så att jag skulle ha kraft kvar på slutet. Men det gick bra. Det gick bra.